Tjena, detta är Fredrik igen, uppe med en ny video. Ja, någonting som ni aldrig har sett på min kanal förut. Och jag tror inte att det kommer bli den sista heller. Gears of War. Ja. Ja. Okej. Okay. Ja. Okej. Nej, förlåt. Ja, förlåt. Alltså, jag är lite hype idag på grund av att detta är första gången på min kanal. Detta någonsin kommer ut. Och, ja, såklart jag är glad över för fan. Jaja, för fan, Hardry här lite, för fan. Jaja, för fan, kompis. Jaja, för fan. Min lilla headset här. Om vi jaktar oss, vad fan. Tata boots, yay. Psycho. Jag vet inte om det är bra grafik, men jag hoppas att det blir bättre senare. Ja, som ni ser där i högerhörn. Och, ja. Vad fan. Jag ska bara komma på vad jag ska säga. Jag har inte mycket att säga. Ja, som jag brukar säga, kommer lite ovårda språk om jag dör någon gång då och då. Vanlig sak liksom händer då och då. Kan inte hjälpa det. Kommer inte kunna hjälpa det. Nej, för fan. Här har vi alla mina medaljer. Jag vet inte om detta är bra grafik. Fråga mig inte, jag vet inte. Och nej, jag kan inte fixa det, nej. Har försökt, kan inte. Och en av mina subscribers som jag har kontakt med i verkligheten säger att han inte kan se ett skit alls. Men då säger jag så här till honom: fixar du en ny tv till mig, då kanske du börjar kan se någonting. Eller fixar bättre grafik på min mobil, då kan du kanske sluta säga att det inte är bra grafik. För jag kan inte hjälpa att jag har en gammal tjock tv som har skitdålig grafik när det gäller att filma här och så här. Så kompis, du får ta det hur fan du vill. Jag bryr mig inte. Bara kolla på. Stanna kvar. Snälla, jag ber dig. Bli inte min ovän bara för detta. Och jag tror att du vet vem du är också, så ja. Om du inte vet, ja, synd om dig då. Vi tar så, alltså, jag vill inte ta för mycket heller. Ja, jag tror att det var för en månad sedan. Så på Gears of War, ni som kanske följer mig på Instagram. Vad heter det? Jag fick över 100 kills på detta här. På detta här. Seriöst, jag skojar inte. Men jag måste verkligen börja spela någon annars. Så ingen har aldrig gjort detta. Ja, men här kommer vi. Har jag fått ha för mig? Ja just det, det fick jag. Jag är glömsk.
Vad heter det? Går denna matchen över tiden? Alltså, eller om detta tar för lång tid, denna matchen, då måste jag avsluta för att jag kan inte köra mer än 15 minuters video, så jag måste verkligen köra nu alltså. Ni får ursäkta om jag snackar massa skit istället för att bara börja. Men, alltså, jag vill bara snacka med er och komma in med er. För att jag vill bara få fler subscribers, snälla, fan. Ni som är subscribers, snälla, sprid ut det. Jag skiter i om de tycker att jag är rolig, töntig, ful, fet, konstig. Jag bryr mig inte, snälla, bara hjälp mig. Det är allt jag, fan, frågar efter. Ursäkta att jag säger så, men jag vill bara att min kanal ska bli lite större. Snälla. Alltså, det är allt jag ber om. Det är det jag försöker få hjälp med. Och detta spelet kanske börjar lite tråkigt, men det kan inte jag hjälpa. Vill ni se något äckligt snart, ni som inte har sett detta? Men de flesta av mina subscribers har redan sett detta, så. För att jag har spelat detta med en av mina andra kompisar, så ja. Det är typ redan fucked up. Oh, där har vi en, där har vi en. Nej, där har vi två stycken, har jag inte sagt. Here we go, bitches! Oh yeah. Nasty shit. Jag tror bara att jag hinner två matcher av detta. Hörde ni det? Jävlar. This is some kinky shit, boys and girls. Får inte glömma tjejerna i detta partiet, att fy fan. För att jag känner många av tjejer som spelar detta spelet. Ska jag säga en sak, att faktiskt min stora syster, när vi två var små, så brukar vi spela detta, så gammalt är detta. Hej! Ja, nej. Det är två kvar, kom igen! Fan. Vad är det fan det svåra i detta egentligen? Har dött en gång och fucking dödat 13 stycken. Kolla, what the fuck. Jag är grym! Jag är fucking pro! Nothing can stop me. Så att de en gång dör när jag dör. Nej. Du kan inte lura mig då, bara. Jag ska skära halsen av dig. Och då menar jag bokstavligen skära halsen av dig. You see what I did? Skära halsen av dig. Boom. Japp, det var det. Jag hinner inte med längre. Jag har sett om det fortsätter. Jag hinner inte mer. Ni får ursäkta. Eller... jag gör en gång till. Jag testar den också. Alltså om ni ser att det avbryts bara mitt i allting. Japp, då är det att den avbryts för att jag inte kan spela in fler videos eller längre videos. Men det kommer upp efter denna
videon här. Så kommer det upp en Biotube-video också efter denna. Både spår om mitt Xbox vill, känner för det, kan, ja, som jag brukar säga, känner för det. Men allt jag vet är att jag ska göra en Biotube-video så idag som jag känner för. Jag är inne på massa Biotube nu på grund av att jag är jävligt bra på Biotube. Som mina kompisar säger också, jag är jävligt grym. Som jag sa i förra videon också. De kallar mig Mini-Erling. Men på detta spelet, ja du, ingen klamar på detta. Alltså, jag är asagrym på detta. Jag har haft detta sedan jag var liten. Ah, du hjälpte inte honom. Ha, fan vad fult. Ha. Bara lämna honom i sticket. Fan vad fult. De där sakerna där som ni säger jag kastar, de gör inte ett skit. De bara gör det där som ni säger. Alltså de bara typ gör som hostar. Alltså jag får typ tappa på den jävla skitknappen för att den ska åka ut. Kolla. Om jag håller på så här, så bara den åker åt helvete. Ja, vi ska ta den här jävla nära borta, för att jag ser den här. Nej, okej, jag var en av mina kompisar. Ja, okej. Sen kan du ju ta ut andras vapen också. Oh, jävlar. We're doing just like that. Ja, ni ser, när du gör några speciella saker så typ säger hon saker och ting. Så. Ja du, fy fan, jag hinner med den och att hon också, fy fan vad gud. Den och att hon gick fan snabbt. Gick på 3 minuter typ. Lite speciala på det här nu då. Mm. Ska vi se här nu. Ah, den där, ja. Ah. Ja, jag är rädd för att detta till slut nu. Så, om ni inte har likat eller subscribat, så gör det nu. Så, ha en så god jävla dag idag. Och strunta i om detta fortsätter här nu. Så kommer det en Biotube-video efter detta också. Men jag måste ladda min mobil. Så, ja. Nu ska jag äta lite efterrätt. Ha det så gött. Eller efterrätt, varför säger jag efterrätt? Kvällsmat. Men... ha det så gött. Leave a like. Subscriba. Jag vet om att jag har sagt det 2. Jag vet. Jag är dum. Men bara gör det. Så är ni välja. Och snälla, jag ber er. Bara shout out mig. Gör vad fan ni vill. Säg det till era kompisar. Säg det till era farfar, mormor, morfar. Allting i era familj. Hela släkt. Allting. Bara så jag blir fucking känd. Inte känd på det sättet. Men bara så folk får veta vem jag är. Och... att liksom vet att jag finns. Så det är liksom inte... alltså... Jag kan inte be om för mycket för att ni är ändå här för mig. Och skulle liksom inte jag haft de vännerna som jag har nu. Skulle jag inte haft några subscribers alls. Så egentligen ska jag tacka era små subscribers som jag har just nu för att... liksom... det är ändå mycket. Liksom enligt mig så är det ändå mycket för att... liksom starta så här tidigt... och inte haft detta så länge egentligen. Så är den ganska bra. För att vara i svensk YouTube-kanal. Så är det ganska bra. Men. Ja. Ja. Jag vet om att jag blir tjatig. Jag vet om att jag har tagit det. Like, subscribe om ni inte har gjort det. Peace and out.